Genom årtionden i ordets tjänst har jag samlat på mig mycket till kommande generationer. Mina böcker, tv-program, YouTube-kanaler, kommentaren på Nya Testamentet såväl som kommentarer på andra bibelböcker. Svåra frågor, svar på era frågor och en bibelkurs online på Urdu är alla delar av denna samling. För att ta del av detta material, surfa in på www.newlifeinstitute.org. Och jag tror att Gud ska välsigna alla som är här. Och du som är på nät, Gud välsignelse det också. Min ämne är din tro. Och innan jag börjar min predikning, vi ska visa en lite klipp av film. Kan du spela in det? Tack. Testimonies of God's healing flooded the stage. Listen to one particular heart-touching story from a Muslim mother and her daughter, Tamina. They had traveled 1,800 kilometers in 3 days just to get to the festival after seeing the advertisements on TV. And the girl has been blind for 10 years on both her eyes. And Jesus has done a miracle tonight. How many people? 10 years blind. Touch my nose. Come on, come on. Oh, hallelujah. Hallelujah. Jesus is alive. This touches my heart. For 3 days they've been on this journey. And tonight Jesus has done a miracle. I want you to notice what happened right now. The lady took out some money she wanted to pay. She wanted to pay for the healing that has happened. But Mama, what Jesus does is free. You don't have to pay. She was bringing out money to pay. God loves you, Mama. God loves you. It's free. Hallelujah. Det var 128 000 människor i Pakistan, jättestor stad Karachi var jag föddes. När jag arbetat. En person som heter Peter Youngeren från Sverige. Nu han är i Kanada, men han gick där och predikade Guds ord. Och i den här filmen, Kvinna kommer från norra Pakistan till det möte när vi alla var tillsammans. Det var kanske 2010. Och 1800 kilometer. Hon resade från norra Pakistan till huvudstad, stora stad Karachi. Eftersom hennes dotter var blind när hon föddes. Så hon var absolut blind när jag var med Peter och jag var tolk för honom. Och när han sa efter dela Gud ord så jag ska be för det. Och många människor var där som kom dit att Gud tjänare ska be för oss. Efter bönen, hans dotter var absolut läkad. Och hon var nu Malik att se allt vad var där. Hon var jätteglad och mamma sa att varför jag ger som pengar till person godkännare.
så hon så nå vad Gud gjort. Han inte behöver pengar. Det är fri, så vi gör allt för Guds rike fria. Det var tro av det mamma. Hon kom från där till hit i stora stad Karachi. Att Guds tjänare ska be och min dotter ska läka dem. Så det Jesus gjort i hela världen även nu. Du har hört två texter. En från Markus evangeliet och annat från Matteus evangeliet. Här är om en kvinna. Han heter inte där, men hon berättelse är jätteklar i den här texten. Han var kananisk kvinna. Vad jag ser här i bakgrund är Israel tänker, judarna tänker att Gud är bara våra Gud, inte för andra människor. Guds löften är med oss, inte för andra människor. Han älskar oss. Vi är speciellt människor för Gud, inte andra. Så Gud välsignade oss inte till andra personer. Men jag tänker att vi inte i första Mosesboken, kapitel 12 och vers 3 är att Gud ska välsigna till hela världen genom Abrahams sid och släktingar. Det är. De vet inte på att tiden det. Men en sak är här. Jesus lär jungarna också tänka samma. Och som hade samma tänke. Att hur det kan vara. Att Jesus Kristus går till där och hjälper det kvinna. Hon är inte Israel. Och Gud inte älskar dem som är inte Israel. Och Jesus sa också att jag kom för Israels förlorade för. Det är i Johannes evangeliet, förlåt mig. Ja, Matteus evangeliet kapitel 15 och vers 24. Och sen Jesus sa till hans lärjungaren att nu du går inte i hedningar område och samarisk stad. Det var en jättestark sak för lärjungaren att förstå. De tänkte och alla israeliter att Gud älskar oss inte till andra personer. Jesus också sa att jag kom för israeliter, inte för andra personer i den här vers 15-24. Och sen han sa till hans lärjungarna att gå inte till dem som är hedningar, men gå till Israels förlorade får. Vad betyder det? Många muslimer även idag säger att du säger Jesus älskar oss. Han välsignar oss. Hur det kan bli? Eftersom han sa att jag kom för Israel. Han sa till hans lärjungarna att gå till Israel. Så varför du säger att Gud hjälper oss, han älskar oss och han skickat hans son Jesus Kristus som blir våra frälsare. Hur det är. Men jag sa att de inte ser vad står i första Mosesboken kapitel 12 och vers 3. Vers var Gud säger att genom Abraham i hela jordens människa
ska välsignad. Plus Johannes 3:16. Gud älskade till hela världen att han skickat hans son. Han dog för oss på korset. Han ger hans liv för oss. Gud älskar alla. Men en sak är, först Jesus Kristus kom till judarna att de kunde höra Guds nyheter att Gud välsignar dem. När de ska acceptera mig, efter det, området ska bli mer vid. Och människa i hela världen kom till tro på Jesus Kristus. Så Gud välsignade hela världen genom Jesus Kristus, genom alla som delar Guds ord med dem som är förlorade. Vi alla som sitter här, våra föräldrar var inte judar, var inte Israel. Men vi alla var hedningar. Men Guds kärlek är för oss att han bjuder oss att bli hans medlemmar av hans familj. Så vi är tacksamma av Gud för vad han gör i vårt liv. Gud älskar muslimer som jag var, Sister Ghazala var. Gud älskar alla som säger jag är kristen men inte tror på Jesus Kristus. Och Gud säger till dem att kom till mig, jag ska ge rest. Och jag älskar det är. Men nu Jesus Kristus hjälper dem att de förstår att vad händer i deras liv. Han bryter och biter deras tänke, vad de tänker. Reser till Jesus Kristus reser till hedningarna område. Och det var Tyros och Sidon, vad vi har läst i den här texten. Det var inte Israels område. Det var utan Israel, kanske 80 kilometer utanför Israel. Och många människor tänker att Gud inte älskar dem. Men Gud älskade hela världen. Det var vad vi ser här i Guds ord. Kan våra lärjungar vara förvandlade, men att hur Jesus Kristus går där till hedningarna, de var kanske förvånade. Men han hade en plan för den här kvinnan som var kananitis. Förra söndagen vi hört om Zacchaeus. Att hur Jesus gick till Jericho och hjälpte Zacchaeus och han kom till tro. Här vi säger att Jesus Kristus hjälper en kananisk kvinna att hon kom till tro att Jesus Kristus är som är mäktiga och han kan hjälpa mig. I början Jesus Kristus lärjungarna tänkte att vi måste gå inte från Galil till Judea, från Samaria genom Samaria. Eftersom Gud inte älskar till Samariten. Men Gud älskar och Guds kärlek är för hela världen. För att vi vet att Jesus Kristus gick i Samaria och träffade en kvinna på en bro. Och hon ger hennes liv till Jesus Kristus. Så Gud älskar till hela världen.
och hela människa. Även till med han älskar till transpersoner också. Och här vi ser att lärjungar var lite förvånade var Jesus Kristus var. Varför han går där. Att träffa en kananisk kvinna. Hon är inte Israel. Men här vi ser att en hedningar kvinna kommer på skam och ber till Jesus. Han var kananisk. Jesus var inte. Men hans kärlek var för alla människor i hela världen. Vi ser här att hon ropade till Jesus Kristus. Och hon sa, förbarma på mig. Men lyssna lite. Hon var inte sjuk. Men hon dotter var sjuk. Vi ser här i Guds ord att hon sa, min dotter är svart besatt. Onda anden var i hennes dotter. Och hon var i jättemycket problem. Men kvinnan kommer till Jesus Kristus och säger att förbarma på mig. Vi ska lära lite om det punkt också. Men när hon sa att förbarma på mig, sen som en andra sak är. Här Jesus Kristus och i Matteus evangeliet kapitel 15 och vers 24. Han svarade, jag är inte sänd till andra än de förlorade fåren av Israel hus. Hon kom till Jesus Kristus att förbära mig. Men Jesus Kristus säger, nej, jag inte kom för kananisk. Jag kom för Israels förlorade får. Nu lyssna vad kvinnan säger. När hon lyssnat, hon kom till Jesus Kristus och föll och ropade till Jesus Kristus. Hon sa, Jesus Kristus, min dotter är i problemet. Hon behöver det. Så förbarma mig. Hjälp mig. Och sen vad vi ser här. Jesus svarade till den här kvinnan att jag kom för bara Israels får. I vers 24 och 26 vi ser. Kvinnan svarade att hundarna också äter smålarna som faller. Varför hon så? Eftersom i vers 26 vi ser. Han svarade, det är inte ett rätt att ta brödet från barnen och kasta det åt hundarna. Men kvinnan sa att varför är det? Hon svarade till Jesus Kristus att hundarna också äter smålarna som faller. Här det var en sak att Israel tänkte att alla som är inte Israel, de är oren människa. Gud inte älskar dem. De är utan Gud löften. Och de är förlorat och de ska inte ha samma välsignat vi har.
Nu, vi ser här, när hon såg att hundarna också äter smollarna som faller. Varför Jesus så att hundarna, det är inte bra att ge bröd av barnen till hundarna. Vad betyder det? Det var många uttryck i Israels tid som människa använde på den tiden. Men här var inte att Jesus Kristus säger till kvinnan du är samma hund. Nej. Det var inte. Det var bara en uttryck vad vi ser här. Jesus Kristus betyder att många människor i Israel tänker att de som är inte Israel, de är oren människa, de är inte ren, vi är ren människa. Så de som är oren, de är samma hundarna. De var Asien människa, inte European. Så för att kanske vi European människa ska inte förstå att vad Asien människa tänker om hundarna. Många människor i Asien inte älskar hundarna. Men här i Sverige, Europa, jag ser många människor tänker att en hund är samma medlem i min familj. Men där i Israel och i Asien och i Pakistan människor inte älskar mycket. Inte många människor, kanske jättelite, som älskar hundarna och har hundarna hemma. När Jesus Kristus sa det var en orsak att vad hon ska säga. Vad är hennes nästa steg? Vad hon ska säga. Men hon svarade till Jesus Kristus att hundarna också äter smollarna som faller från masterbordet. Här betyder barn är hemma. Familjemedlemmar är hemma. Och hundarna är också hemma. Och många hundar äter när familjemedlemmar slutar. Och sen vad lämnar de ger till hundar. Det är i mitt land i Pakistan och som andra länder också. Men här är lite olika saker i Europa. Men där var inte samma. Där är inte samma. I Israel också och i Pakistan i Asien är det samma tänke. De inte gillar att hundarna är en bra djur. De tänker om. Men Jesus Kristus sa här att det är inte bra. Men när hon sa att hundarna också äter smollarna som faller från bordet av mäster. Jesus väntade. Och från den stunden var hennes dotter, vad vi ser här, var botad och läkad. Jesus svarade, stor är din tro. Han väntat att vad hon ska säga när jag ska fråga till henne. Och när jag ska säga att det är inte bra att ge bröd av barnen till hundarna. Vad hon ska säga. Men när Jesus hört att vad hon tänker. Sen Jesus Kristus sa, din tro är jättestor.
det ska ske för det så du vill. Så sen vi ser här att från den stunden var hennes dotter botad och läkad. Här är en lektion för dig och för mig. Den här kvinnan, Kanaans kvinna, tänkte att Jesus Kristus kan hjälpa mig. Jo, men hon ropade för hennes dotter, inte för henne, för hennes dotter. Hennes dotter var i problemen, så mamma var i problemen. Ja, det händer. Vi som sitter här, vi har många släktingar. Kanske våra bröder, våra systrar, våra grannar, våra vänner, våra kompisar. De vet inte vem Jesus Kristus är. De känner inte vem Jesus Kristus är. I min familj, jag har 8 mer bror och systrar. Min blodsläktingar, jag säger. Från min pappa och mamma. Vi alla var 9. En stor syster, äldre syster dog. Men vi 8 är mer. Jag tror på Jesus Kristus. Men andra 7 inte. Men jag ber till Jesus Kristus för barnen på mig. Och för barnen för min familj som är i norra Pakistan. Att de känner till Jesus Kristus, att vem han är. Jag ber för dem att Gud öppnar deras ögon och hjärta. Min bror, syster och min brors dotter och en andra brors son. Nu deras ögon är lite öppet och deras hjärta är lite öppet. De lyssnar. Jag talar med dem om Jesus Kristus, vem han är. Och han älskar det. Så jag tänker att vi kanske har bröder och systrar och kanske våra medlemmar av våra familj. De tror inte på Jesus Kristus. Vi måste få böna till Jesus Kristus att hjälpa mig. Han är här att hjälpa oss. Nu vi måste tänka på oss och våra familj. Att vad vi gör. Efter jag ska predika, när jag slutar, nu slutar jag. Och vi ska sjunga. Men en sak jag ska säga. Förbedaren ska stå här. Om du har din familjemedlem, son, dotter, som här kvinna hade, hennes dotter. Hon var jätteproblemet. Men hon kom till Jesus Kristus att hjälpa mig. Kanske du kan komma hit och vi ska be för det. Att våra släktingar och våra dotters och våra söner och våra systrar och våra grannar som känner inte Jesus Kristus. De tar emot inte Jesus Kristus. De kan tilltro att vem Jesus Kristus är. Gud välsignade alla och ha en bra dag.